bubblor. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Ja! Titta! Oj, en bubbla! Smäll den! Blopp! Oj, en bubbla till! Smäll den! Plopp! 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 Åh, de är borta! Bubblor! Plopp! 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 Men de är borta igen! Få se. Bara en gnutta till av det här. Flopp! Vi hittade bubblor! Såg du dem? Ja, jag såg dem. Vad är det för någonting? Jag gör lite bubbelsåpa. Oj, bubbelsåpa! Bubblor! Kan jag också få blåsa? Ja visst. Här. Du behöver en bubbelblåsare. Kan jag få en orange, snälla? Varsågod. Tack, tack. Kan jag få den blåa? Ja, här. Tack, Flopp. Då så. För att bli en bubbelmästare behöver man bubbelblåsa och sen blåser man precis lagom mycket. Nu ska jag blåsa en. Jag också. Flopp, det funkar inte. Nej, inte min heller. Om vi blåser ännu mer försiktigt. Bara ett litet puff. Så här. Doppa. Droppa. Och sen försiktigt. Min tur. Min också. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och nu försiktigt. Bubbla. Så där, Pando. Nu kan du det. Plopp. Du kan väl försöka igen. Okej. Doppa. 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 Droppa. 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 Och försiktigt. Bubbla. Min bubbelblåsare blåser ju inte några bubblor. Jaså. Får jag låna din? Oj, okej. Vi byter. Okej. Nu ska jag blåsa en jättestor bubbla, Flopp. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och försiktigt. Ja! Det fungerar fortfarande inte. Vi fortsätter att försöka. Här finns massor av bubblor som väntar på att bli gjorda. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Precis så. Och försiktigt. Blås all din luft in i bubblan. Lugnt och försiktigt, Bing. Ta inte i för mycket. Titta! Jag klarar det! Det var väl bra det, Bing. Plopp. Pando! Ja, Pando. Vad är det? Det var ju min bubbla. Jag ville smälla den själv. Jaha. Ja, att smälla bubblorna är ju en del av nöjet. Använd din luft för att blåsa fler bubblor, Bing. Okej. Och den här gången får du inte smälla den, Pando. Okej. Doppa. Jag kan visa dig. Nej, jag kan själv. Titta! Jag gjorde massor av bubblor! Ja. Hur gjorde du det där?
här? Jag vet inte riktigt. Jag bara viftade och då kom de ut. Du har kommit på ett eget bingsätt att göra bubblor. Bingbubblor. Bingbubblor, visa mig, visa mig. Okej, så här. Först får man doppa. Sen droppa. Och sen swoosh. Du är en bubbelmästare. Jag är en bubbelmästare. Jag också. Båda är bubbelmästare. Titta vad fint. Plopp, plopp. Plopp, plopp. Plopp. Bubblor. Plopp, plopp, plopp. Plopp, plopp, plopp. Hej! Flopp visade oss hur man gör bubblor. Och jag kunde inte göra en. Men Flopp sa till mig att... väldigt försiktigt. Så då gjorde jag en bubbla. Men sen tog Pando och... plopp! Fast det var inte elakt. Att smälla bubblor är precis lika kul. Sen kom jag på ett nytt sätt att göra bubblor. Och det gjorde vi massor! Att blåsa bubblor, det är någonting för Bing. Och nu är jag bubbelmästare! Stora stövlar. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing leker jättar idag. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Och nu ska jag välta alla husen! Klamp, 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 klamp. Jag är också en jätte! Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna, så är det dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir blöta om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har redan stövlarna på mig! Klamp, klamp! Jag är en jätte! Klamp, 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 klamp! Jag är en jätte! Okej, då går vi! Kom, Sola! Ja! Klamp, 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 klamp. Klamp, klamp. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor, stor jätte med stora, stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla, lilla trädet. Se upp trädet. Jätten kommer. Klamp. Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen. Klamp, klamp, den andra jätten är ute efter dig. Klamp, klamp, klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... stopp! Precis. Vi får vänta på grön kanin. Akta! Vi höll på att bli genomblöta. Vi jätter har stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Oj, titta på pölen! Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing. Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask, plask, plask! Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Blast! Blast! Blast!
äpple. Oh, det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Hon fryser. Titta, Amma. Oj, vad är det som hänt här? Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, Amma. Vi lekte liksom jättar. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kärle. Han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Och en stor gosig handduk. Och en stor mumsig morotsbulle. Ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Dina kladdiga stövlar, Bi. Ja! Hej. Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter glamp, glamp, glamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte. Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Rockring. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing lär sig någonting nytt idag. Tutut. Oj. Hej Bing. Titta vad jag har. Hej Kajsa. Hej på dig Charlie. Varsågod Charlie. Vad är det där? Det är min rockring. Jag kan dansa rockdans med den. Titta här. Rocka, rocka, rocka. Ja, det blev 3 rockningar. Det är bra. Men jag klarar 7 hemma. Får jag prova? Ja, jag ska visa dig. Först står man så här. Ja. Sen snurrar man på ringen och gör så här. Rocka, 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 rocka. Min tur. Rocka. Alltså, det är framåt, bakåt. Bing, man dansar rockdans med den, inte sån där dans. Titta, det är en skuttring också. Skutta, skutta, skutta. Att rocka är svårt. Titta igen. Rocka, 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 rocka. Vad vill jag ha den? Det är mitt nya rekord. Får jag göra nu? Här har du. Nu ska jag också göra 8 rockningar. Oj. Vänta. Jag kan det snart. Jag lovar. Bra, ge inte upp. Här. Gör ett nytt försök. Oj. Det är svårt. Det var svårt i början för mig med. Jag var tvungen att öva, öva. Och sen till slut. Sen kunde jag rocka, rocka, rocka. Åh, Kajsa har rätt, Bing. Har du lust att försöka igen? Inte tugga, inte tugga Charlie. Charlie vill också dansa rocka. Tyvärr, Charlie. Man måste kunna stå upp för att leka med min rockring.
Han kan krypa till den. Du kan krypa genom tunneln, Charlie. Det är ett Charlie-tåg. Tuff, tuff. Oh, det där tyckte han var kul. Han tror det är en tunnel. Precis, en tunnelring. Jag vet, Kajsa. Vi kan åka tillsammans. Ja, och jag kan lära dig hur man gör. Rocka, du gör ju åt fel håll. Rocka, rocka, gör som jag. Rocka, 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 rocka. Vill du försöka en gång till? Ja, nu vet jag verkligen hur man gör, flopp. Rocka, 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 rocka. Upp, åt igen. Rocka, rocka. Nu kan jag det snart. Rocka, rocka. Nu kan jag det. Såg att jag klarar det. Ja, det var väl roligt. En, två. Två rockningar. Jag har lärt dig rocka med ringebil. Kolla nu då. Rocka, rocka. Ja. Oj, oj, oj. Hur gick det, Bing? Och Bing. Oj då. Titta vad du gjorde med rockringen. Mm. Det var inte bra. Nej. Kära någon. Jag älskade min rockring. Förlåt, snälla Kajsa. Jag gjorde det inte med flit. Jag vet att det inte var med flit. Men hon är ändå sönder. Flopp kan laga den. Ja. Kan du laga den, Flopp? Ja, vi får se. Upp. Ja, jag tror inte jag kan laga den mer än så här. Nu kan jag inte rocka med min ring. Det var ju tråkigt, Kajsa. Charlie kan visst fortfarande leka tunnelring. Ska jag kolla om vi fortfarande kan skutta i den? Oj, det gick. Den går att skutta i fortfarande. Det har du rätt i. Skutta, skutta. Nu får du prova. Okej. Skutta, skutta, skutta. Hälsa, jag kan göra det jättesnabbt. Suveränt skuttat, Kajsa. Och titta här. Så kan man också göra. Vad bra det är på hoppa. Vi kan väl prova allihop. Du kan få prova först, Kajsa. Tack, tack. Det var väl bra det, Bing. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. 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 Jag var också bra på det här. Jag tyckte om att rocka med ringen. Men jag älskar hoppringen. Och skuttringen. Ja, Charlie. Tunnelringen också. Hej, Charlie. Hej. Kajsa hade med sig sin rockring. Och då gör man så här. Rocka, rocka. Och det är svårt. Jag och Charlie kom på många andra lekar med den. Det blev skuttring. Och tunnelring. Sen lät ringen knak. Och inte ens Kajsa kunde dansa och rocka längre. Och jag sa förlåt. Så, vi lekte våra andra lekar istället. Det finns många sätt att leka. Och leka, och leka! En rockring, det är någonting för Bing. Hula, rocka.